semifinale. Semifinale, nu är vi på G. Det hänger väl med. In the morning, the land of the canoe. Inte nu droppar än, för flera idag. Jag heter Anton Moberg och jag är 33 år gammal. Och jag bor i Rinkabyholm, ligger utanför Kalmar kan man säga. Jag jobbar på daglig verksamhet i Kalmar. Det heter Kreativa. Det är olika saker man kan göra. Man kan baka, man pysklar, ta hand om dicken och köket. Och lite. Ibland har jag musik, sjunger med för mig själv också ibland när jag har rätt och så. Vilket jag gillar i tacos, jag tycker om pizza och sen gillar jag laxung med ris. Ja, jag har bowling varannan onsdag. Ja, vi åker ut lite ibland och grillar korv, går på stan och fika, går på bio och lite andra trevligheter. Ja, det är mitt i min första mätta, min favoritfilm. Du gillar att skratta? Ja, jag tycker om att skratta. Ja. För han är en rolig komiker. Det är jättekul att bubbla. Tränat bubbla nästan tiden när jag var 7-8 år. När jag gick på Låtöden, när jag gick på Lindeskolan. Det är ja, det roligt. Länge sedan. Ja, verkligen. Det var länge sedan. Då är du ett riktig stjärna. Jag är riktigt en bubbelstjärna. Ja, vad fint. Och man kan säga till det skottstjärnan efter de här dagen igår. Det är en popstjärna. Är du både en popstjärna och en bowlingstjärna? Ja. Ja, ja, fint. Jag tränar en gång i veckan i dag och verksamhet. Aha. Då brukar jag träna lite muskler, styrka. En gång varje fredag har jag lite gympa. Sådär. Jag har egen lägenhet som jag tillhör personal. Om man behöver hjälp någonting, till exempel svätta, städa och ta hand om lite blommorna och sådär. Det är bra att få hjälp. Det behöver vi alla ibland, eller hur? Jag har valt en låt som heter Sommaren är kort med Thomas Ledin. Jag älskar sommar. Det är bättre som finns. Då får man ha lite sommarplåga och så. För mig tycker det roliga är viktigt. För mig är musik och glädje och tycker man sjunga mycket. Det får mig lite bara funka i glädje och så. Och härliga människor, bra, trevliga, artiga och omtänksamma. Jag är taggad och kanalen i Stockholm. Och det känner jag mig bra och lite nervös och pirrigt i magen. Men det är första gången när jag åkte till Stockholm till finalen. Det känner mig så extremt bra, glad, glädje. Jag kommer se fram emot i april. Och jag hoppas rötta på mig. Hoppas att låten är bra. För publiken skulle bli glad och stolt över mig. Idag, med glatt humör.